Ja, men jag heter Jenny Berntsson, jobbar som konstnär och jag skulle också säga att jag jobbar med konstpedagogik. Jag heter Jelena Rundqvist, jag är konstnär. Jag heter Ruben Wette och jag jobbar med konst. Och jag har då jobbat med ett projekt här i Örebro som har sträckt sig över 2 år. Där jag har jobbat med deltagande konstprocesser med barn för att utveckla kommunens arbete med 2 parker. Nej, men jag har bjudit in de barnen som jag har jobbat med då in till utställningen så de även kan vara med och påverka här. Och sen har det liksom utvecklats så att ett av rummen som jag har tagit i besittning här i konsthallen kommer bli som ett eget litet konstverk som kommer växa fram under utställningens gång. Så jag liksom presenterar ett material och så får publiken då komma och fortsätta jobba med den här rumsliga skulpturen. Sten har jag jobbat mycket med. Ja, den här workshopen vi gjorde idag då med barn, en tredjeklassare från Kumla. Den knyter ihop hur jag överhuvudtaget kom till Örebro. Att jag kom till Örebro slutet 2017 för att göra ett projekt i Kumla utifrån stenindustrin i Hällabrottet. Jag samarbetade med en skola med årskurs 3 där och vi undersökte sten på olika sätt. Och det slutade med att vi gjorde stenmöbler i skogen som barnen byggde själva utifrån sina egna dimensioner. Och nu så har jag, några år senare, så är jag åter tillbaka och jobbar med samma skola, en ny årskurs 3, och de har gjort de här stenmöblerna här. Jag blev inbjuden av både Statens konstråd och Örebro kommun för att göra någonting tillsammans med barn och unga. Det finns en tydlig uppdelning och det är 2 projekt som är i ett. Så det första verket som gjorde det var där i Varbergaskogen. Då började jag med att skissa och träffa en grupp och fnula fram en idé och sen så konkretiserade den och sen så byggde vi ett verk liksom som hänger där idag. Den processen som vi håller på med nu här i Oscarsparken den är fortfarande lite grann igång. Men den började ungefär på samma sätt att jag tog kontakt med en grupp med ungdomar eller barn. Och vi har grävt en grop. En sorts utgrävning liksom. Och sen så hittade jag väldigt fina grejer som vi har liksom diskat upp och så har fotat av det i en jättefin fotostudio med hjälp av en fotograf. Och sen så har vi grävt ner igen faktiskt i en tidskapsel. Så vi har fyllt på den med dels allt som vi har grävt upp och sen så intervjuer som jag har gjort med de här ungdomarna och porträtt på dem. Och i den här utställningen så är det som att det dels är dokumentation från de här 2 processerna och dels så är det att det också är 2 objekt som också refererar men som inte är dokumentär utan som är som en sorts en länk liksom till dels det här fågelboet i Varbergaskogen och den här gropen som jag har gjort i Oscarsparken.